Nej, den här filmen får ni hänga med på en 3 dagars vintervandring längs några lite vildare tapper av Sörmlandsleden. Det blir 4 mil ungefär lite drygt som jag går. Det blir häftiga utkiksberg, stelfrusna sjöar, krispiga tältnätter och värmande lägereldar. En riktigt fin tur faktiskt. Häng med! Hej! Välkomna ut igen. Det är lite vintervandring. Det är februari, början av februari. Det är korta dagar och ganska kallt. Men jag kastar mig ut ändå. Jag ska knata 4 mil ungefär på Sörmlandsleden. Är tanke. Mellan Läggesta och Mölnbo. Så att jag tog tåget dit. En halvtimme söder om Stockholm i alla fall. Det är lite isigt på det varit hittills. Sen här i skogen var det lite geggigt också. Så att jag har putsat kängorna och jag har skaffat riktigt feta dobbar. Att det behövs här på stigen när det är packad is. Så jag stavar med mig också. Så att ska jag nog klara av att ta mig fram här på. Och efter 6 kilometer ungefär på anslutningslederna, 15 kolon någonting, så då kom vi fram till huvudlederna. Och det är uppmärkt med lite trevligt liten skylt. Och här om man går höger ut så kommer man till Skottvång. Vi ska fortsätta vänster ut där. Här var det varken lera eller snö eller is. Får man akta sig för sig, nu har jag dobbarna på fortfarande. Det kan bli lite halt på stenar och klippor och sådär. Här var det snäll stig. Den vackra hällmarksskogen framförallt. Tall tror jag. Det var lite gran också. Gran och träd. Titta solen fram också. Riktigt trevligt. Nu är jag på väg upp på ett berg här och förväntar mig storslagen utsikt över Marvikarna bara tar mig. 100 meter till här. Solen i ögonen. Februari solen i ögonen. Det säger man att den är till. Lite klättring. Fint. Lite fint här. Välkommen till Långa Edet. Jag vill uppleva dramatiska branter, rovfåglar, storlomens flöjtande, gamla träd och död ved med lava, insekter och vedsvampar. Kanske även en sällsynta fjärilen fet örtsblåvinge visar sig. Maffig utsikt. Det ser spegelblankt ut. Så
Det är en skrinna där borta. Kolakojor, kolbotten. Står framför en kolbotten. Titta lite extra, ser du den? Järnproduktionen vid Åkers styckebruk var 1785. Den behövde man mycket till. Ja, vi måste hasta vidare. Jag ska hinna till lägerplatsen när det blir mörkt. Här är en gammal fornborg som ligger uppe. Man finns en alternativ slinga som blåmarkerad när man går över den. Jag skådar ut från de gamla värnen där förfäderna stod under. Hur längst än det nu var. Ja, här på gränsen mellan Gnesta och Strängnäs precis går. Och så byter vi etapp från etapp 15 har vi gått på då. Nu går vi ut på etapp 14. Nu är det mellan Fredriksberg och Djupvikängen. En ganska krävande sträcka där man får god valuta för sina ansträngningar. Trevligt, 6,5 kilometer. Skön klämningen som skymtar en mil långt från andra hållet. Ja, ja, kul! Vi tittar ut här bara i landsvägen. Helt snabbt går över den och sen upp på, i skogen här på andra sidan. Så det är skönt. Det är nästan inget. Väldigt lite väg faktiskt på de här etapperna. Trevligt. Så. Det är halvtimme kvar till solen går ner. Då kommer fram till Glådran. Sjön Glådran här som på etapp 14 här ska, enligt etappbeskrivningen, ska det vara, det här ska vara bästa. Ett av de bästa ställen att tälta på. Välkommen till Björndalsbergen naturreservat. Några björnar finns inte i reservat utan de kommer efter närliggande gård. Ja, här fanns en liten eldplats och bord och så, men jag går nog och tittar på den. Jag tror att det stod att det skulle vara ännu lite finare på den nordvästra. Det är markerat en lägerplats där också. Så, det var en smal sak att gå till andra sidan sjön. Nu kommer man bort lite bit från den här vägen också. Som väl var så rätt avstängd, såg det ut som. Men det är alltid fint att komma in i skogen lite. Så är det fint ut. Jag tror jag försöker sätta upp det här. Det finns en sån här fin plats där borta, men den är dyngsur så att den här är lite inne i skogen kan gå. Jag tror att det går hyfsat rakt här va. Jag märker att det är ganska kallt. Kör lättviktstält idag. Xmid Pro 2 Plus. Det är första försöket med vinterkamp. Tidig kväll idag, men ska jag försöka få igång en liten trivsel i alla fall och laga lite mat. Det känns väldigt hög tid. Då har jag ett litet vedkök här. Jag kan börja med elda lite.
Det är hyfsat tidig morgon idag. Jag satte klockan på 7. Tänkte att jag ska försöka ta mig iväg. Fånga dagen. Nu när det är så korta dagar, inte minst. Så att så det var fint ute också. Fast det var en snäll natt tyckte jag ändå. -2-3 grader. Häftigt, man hörde från sjön verkligen hur den sjöng. Den gör tydligen det vid temperaturförändringar. Det håller upp, vi kallar det, det var lite mildare. Det låter som något sjö och djur verkligen. Romar har det liknats vid. Förstod inte alls först vad det var, men sen förstod jag att det var det. Du är på vägen igen. Väg motsätter kurs mot, tror jag, Stora Envätterns naturreservat. Jag tror att det är ungefär så långt jag kommer givet stigarnas förhållanden och mängden dagsljus. Det är en 15 kilometer ungefär. Så prognosen har skruvats ner lite. Från att det skulle varit ett par minusgrader, så ska det nu bli i alla fall 8 minusgrader. Så att vi försöker ta det höjd för det. Ska vi gå bra? Det är min vattenstrategi. Jag vet att jag hade kanske tagit med mig en liten termos. Nu var det dåligt med snö och smälta och sen fryser isarna ganska hårt, så att då får man improvisera lite. Jag ska se om vi kan få vatten i någon av källorna kanske. Jag vet inte hur de brukar bli, om de fryser också helt dåligt eller om det bubblar något där. Jag går och titta. Det ska finnas en bit bort här. Så, kolla där. Nu klättrar vi upp på Lövviksberget. Där det ska bli utsikt, om jag har förstått det. Utsikt över sjön Klämmingen som inte ska gå av för hackor. Så det är lite fint. Trots att det är minusgrader i luften så är man varm när man traskar sig här med ryggsäck på ryggen. Så. Inte i skogen idag. Kallt men troligt klart fint. Så, behold Lake Klämmingen. Ändå sånt där gå upp på klippan moment. Riktigt, riktigt fint. Isarna ser fantastiska ut också, men jag har inte sett några skrinnar idag. Ännu. Kanske sitter på en penna från stan. Härlig utsikt. Men nu börjar neråt igen. Ganska brant neråt. In i skuggornas dal igen. Sticker vi ut på etapp 13 då. Den är 15 kilometer lång, så att det blir längs den på något lämpligt ställe som slår läge i kväll eftermiddag. Idag går solen ner några minuter senare. 18 minuter över 4. Det tar sig. Kämpa båren. Men den här ligger mot kroppen, snurrar lite ibland så den håller sig ofrusen. Precis så jag behöver. Välkommen till Lugnet. Lugnet naturreservat vid Stora Kvarnsjön. Kan man dricka en mugg iskallt källvatten och lyssna efter storlommen. Låter perfekt.
Otroligt fin stig här precis vid vattenbrynet. Så februari solen i all sin prakt. Men nu värmer den faktiskt. Det är fantastiskt skönt. Vi blandar då solen på isen. Så hör man att den isen sjunger. Kalva eller vad säger man? Romar läste jag någonstans. Så att den håller på att anpassa sig här också. Det är kallt på nätterna så blir varmt i solen. Så behöver den fylla sina sprickor lite sådär. Otroligt charmigt och vandring längs Stora Kvarnsjön. Nu viker vi in i skogen igen. Vi ska ta oss över en höjd här i riktning mot Lilla Kvarnsjön. Ja, jättefint utsiktstorn. Av Gnestas orienteringsklubb, jag förstod det rätt. Nu ska vi kunna hitta skärmskyddet också. Kolla in det lite snabbt. Fast jag hinner inte med någon längre stopp nu för att behöver rappa på mot lägerplatsen. Men jag ska se. Lite rösen här i alla fall. Det är ju schysst. Svårmarkerat på hällen kanske, så att det har rösat lite. Så här var det orange, så här ligger det. Så här ligger skärmskyddet. Fint. Superfint. Som utrymme. Ja, här har man kunnat spendera gallret på. Fläskkotletter. Superfint vindskydd. Skulle ha lite till och till vatten bara, får man ta med sig och komma ihåg om man vill stanna här. Men jag tror att jag springer på. Klockan är 21 och jag har 7 kilometer kvar, så att ska det behöva stå på lite till, tror jag. Fin vandring. Det var en kort vägpassage där. Sen in i Holmsjöskogen med fina sjöar och stigar längs sjön. Nu kastade den upp på sig i skogen här. Se var vi kommer då någonstans. Över krönet här, så ska se om det låg en annan sjö där. Tror jag. Här kommer vi fram till vindskyddet vid Djupsjön. Läst om att det ska vara väldigt fint, och det ligger väldigt fint vid en udd, eller vad det är, kan man säga. Plant, här kan man få upp något tält, rimligen. Grillplats nere vid vattnet, en stock man kan sitta på. Så jättefint. Toa 300 meter tror jag också. De har här i Sörmland. Ja, tjusigt, men jag tänkte mig till Stora Invättan, 3 kilometer till. För att få rimlig tid till tåget imorgon. Kommer ha 15 kilometer kvar då. Så att. Men fint att se. Jag lägger det här på minnet. För framtida bruk. Solen letar sig
sakta ner nu. Någon timme kvar till solnedgången. Så kamp mot klockan här. Sista. Det var kvar en halv kilometer till Stora Envättern där. Då. Sista biten här så går man på ås. Mitt i. Gigantiskt kalhygge här både på höger och vänster sida. Kan vara bra att känna till. Om man inte gillar sånt så kan man ju. Titta rakt framför här. Fint. Ja, nej men här är Stora Envättern. Avsatt för att skydda och bevara sjön Stora Envättern. 150 hektar. Skogsmark. Fiskljuse, storlom, skogsmål, mörkla. Ja, fint. If I'm lost along the way. If I wander off onto a different trail. Gick förbi ett länsstyrelsens vedförråd. Kväll ska vi elda med lite riktig ved. If I cry when I'm blue, if I cry alone when I am with you, will you forgive me if I do? If I cry when I'm blue. När jag testade tältet första gången i höstas så var det någon som skrev i någon smart när jag skulle sätta upp dem att de borde göra sådär. Jag har säkert glömt det. Så att förlåt om jag gör fel. Jag ska försöka lära mig lite bättre. Det här var lite plattare så här är nog bättre. Om jag måste lära mig på vilken led man hamnar när man sätter upp det så att måste jag provligga. Fram en stol, gör upp en eld, lagar mat. If I'm wrong, when you are right. If I'm all... Det är svalt här. Ska få igång en liten eld då. God morgon. Det har varit en myggfri natt här på kanten av Stora Envättern. Ganska mycket kondens och lite fukt på sovsäcken. Det är jag inte helt nöjd med. Jag får fundera på om jag kan ligga annorlunda. Jag hade kunnat haft skaljackan som en liten påse på foten och så hade jag skyddat där. Jag hade kunnat ventilerat bättre fast det är så luftigt under på kanterna så att jag tror inte ventilationen är den stora grejen. Andningen har jag lite svårt att dra ner på också så att... Ja, men nu blir det kaffe här, lite frukost, lite mackor och en ölkorv. Och sen blir det 15 km till Mölnbo som är slutstationen för den här turen. Hoppa på
pendeltåget är det va? Pendeltåget hem där. Det är SLs pendeltåg till och med, så att det är i Stockholms län. Det går på SL-kortet. Häftigt med Sörmlandsleden, 60-70 mil som man kan börja från Björkhagen om man vill, eller om man tar pendeln iväg en bit, eller tåget iväg en bit, eller bussarna iväg en bit, så kan man komma iväg till såna här sträckor när man kan gå i dagar utan att träffa på knappt någon människa. Jag träffade några människor första dagen ute på söndagspromenaden, men sen igår träffade jag ingen människa. Ska vi se idag, vi kommer kanske till lite mer bebyggda trakt. Den här muggen också har blivit mer och mer förtjust än just på kalla turen. Väger inte mycket. Så jag väger den mot en liten kåsa. En sån här 70-tals termosmugg. En viss isolering. Mars igen. Skönt att komma igång. Det var en fin och solig men rätt krispig morgon. Det var ungefär 10 grader kallt nu på morgonen. Men nu har det nog letat sig upp några grader här. Så att, siktet är inställt på Mölnbo och tåget där. Men jag har utlåts fin vandring idag på dagen också. Gå igenom underbara Storhemvättens naturreservat sen. Eller äkta oss via Norrland sjö och lite stigar i skogen till stora alvattnet, alfågeln. Borde jag veta. Gnistrar från vattnet, det sjunger faktiskt från isen här också, så att det är temperaturförändring i omlopp. Vi är på väg ner mot gått ungefär 3 km kanske, 3,5. Från lägerplatsen kommer vi till Yngsviken, som är en vik på Yngen, en lite större sjö. Lite namnkunnig också. Bland annat så ligger legendariska Bommersvik, kursgården här på andra sidan. Någon vik, några vikar bort. Har varit lite blandat före på vägen hit, lite upp och ner. Lite snö och is, men det har gått bra utan dobbar än så länge. Peppar, peppar. Får hålla koll här på, för här är det isfläckar. Här vid Yngsviken så går också gränsen mellan etapp 12 och 13. Vi kastar oss ut på etapp 12 nu mellan Yngsviken och Vattengruvan. Fast vi ska också inte gå den, så ska gå halva ungefär. Sen ta på anslutningsleden till Mölnbo. Det är fint. Ja, rejäl stigning här upp från Yngsviken. Ja, det var verkligen en fördel när man vandrar lättpackad. Titta här, vad trevligt. Efter 5,5 kilometer ungefär vandring från Storhemvättern så kommer vi fram till Stora Alsjöns naturreservat. Det känns väldigt bra. Det var lite väl stora sträckor där över kalhyggen faktiskt på slutet. Så att, men nu ser vi fram emot nästa fina naturreservat. Nu är det ganska många kilometer i det. Här visar vandringsleden vägen längs myrar och genom orörda skogar. Ta en paus i en sjö och njuta av utsikten vid Alsjöklint. En avstickare till märkliga brandfältet. Du kan också göra en längre vandring till någon av de andra naturreservaten här. Nej. Ja, trevligt. Ska vi gå in och upptäcka lite. Riktigt fint vindskydd här. Nybyggt ser ut också. Så en grillplats ute på udden här. Fin utsikt över sjön. Så isen som sjunger. Fast det är ved på väg ner här också, så att riktigt fint. Nej.
Vad häftigt. Jag vet inte om det här är den klinten som det stod om eller om det kom något ännu häftigare, men här går man i alla fall på att klättra upp lite och så går på ganska höga klippor längs med stranden. Går vi ner igen, men ja, riktigt fint. Här är överblick. Fin men inte jättelång vandring längs Stora Alsjönsen. Bär in i skogen igen längs ett fint, en fin myr ser det ut att vara. Otroligt häftig skog här mellan Stora Alsjön och Lilla Horssjön som vi är på väg till. 100% John Bauer verkligen. Med höga klippsidor, mossbeväxta. Sen gamla tallar och granar. Så skrevor man gick igenom. Så lite ormbunksliknande. Riktigt, riktigt fin passage. Åh, gott. Många fina sjöar här, fina stigar, fina skogar. Passerade Lilla Horssjön lite i farten. Nu går jag längs denna Trönsjön. Fanns ett litet vindskjul, var 50 meter från leden stod det med Lilla Horssjön, men jag fortsätter oförtrutligen framåt här. Vi börjar närma oss lite mer bebyggda trakter tror jag också. Det är här. Så att det är fortfarande, vad kallar man det för? Vilmarkänsla. Fast det var en ganska väl trampad stig, men just det här ändå att man inte möter några människor. Ja, men var det februari? Folk är inte ute på tur då. Ja, nej men det är fint att komma ut och kunna gå här så här långt och se så lite bebyggelse. Det är knappt någonting och det är knappt några människor. Så det är fint så här nära storstad. Kommer vi fram till... Här är skyltat Mölnbo. Så att nu ska vi lämna huvudleden och tacka ordinarie etapp 12. Tre starka hej. Och så ska vi se. Mölnbo är skyltat åt det hållet. Trevligt. Ja. Hej då huvudleden va. Nu hör man trafiken och Mölnby rycker närmare hit upp ska jag. Så att det är väl någon och en halv kilometer kvar. Men det börjar bli dags att tacka för den här turen. Kul att ni ville hänga med. Det är riktigt fin natur tycker jag. Här är tre dagars tur. Två går säkert bra också om man har pigga ben och lite mer dagsljus att spela med. Men så här funkar det på vintern bra tycker jag.
häftigt att man kan dra iväg så där och åka en halvtimme från Stockholm City och komma ut sen och kunna vandra i 3 dagar så här och få se så här fina områden och vara så här pass själv. Så här mycket vildmarkskänsla. Det är lite en del hyggen ska man känna till då. Framförallt i början där i Nätnäs Södertälje så är det en del flygljud också. Men kan man stå ut med det så väldigt fina kvaliteter. Alla i princip reservaten är riktigt trevliga som har gått igenom med härlig variation också med utsikt och med vackra sjöar och så här fina rastplatser. Sen ja, vinterkampa funkar bra tyckte jag. Körde dubbla sovsäckar nu. Klarade mig bra. Dubbla höstsäckar klarade. -10 galant i natt. Sen det här med X med på vintern. Det, ja, det blev en del kondens och sådär. Ska bli intressant att testa det i lite hårdare väder också. Lite vind och lite regn. Men stod väl upp okej sådär. Det är ändå ett bra journal. Allt som väger 700 gram. Ja, men nu springer jag in och hoppar på pendeltåget och rullar hemåt. Kul som sagt att ni hänger med. Vi ses!